Hej. Hej, hej. Har du bokat någon tid? Nej, jag har tid 10:30. Okej, okay. Vad heter du? Linus Persson. Mm. Ja, du har en tid här idag klockan 10:30 hos Dr. Svensson. Ja, jag vet det. Mm. Dr. Svensson är lite försenad, men sitt i stolen där så hämtar han dig om 10 minuter. Karin Andersson, varsågod. Linus Persson. Ja. Hejsan. Dr. Svensson heter jag. Vi ska gå till ett undersökningsrum här borta. Ja, det är 10:30. Ja, jag vet. Jag var lite sen. Det har varit mycket idag på förmiddagen här. Så. Du kan sätta dig på stolen där, Linus. Jag ser i datorn att du har sökt för ett kliande utslag på ryggen. Är det där du kommer för idag också? Ja. Mm. Hur länge har du haft det då? Ja, det ändå. Mm. Hur ofta brukar du duscha då? Varje torsdag. Varje torsdag? Kanske 53 gånger om året. Mm. Mm. Då gör vi så här att du får ta av dig på överkroppen, jackan och tröjan. Och sen sätta dig på britsen där, så tittar jag på det där. Och sen ställer jag en del frågor till dig om det också sen. Okej? Okay? Mm. Så varsågod då. Sätt dig där så. Linus, då får du ta av dig skjortan här, så kommer jag att ta en del på dig. Jag kanske är lite kall om händerna här. Så att jag måste känna lite på dig också. Nu tar jag här så lite så det. Mm. Ja, men det där ser inte farligt ut. Då får du ta på dig igen. Det verkar ju vara samma utslag som du sökte för sist. Du fick ju ett recept utskrivet. Nej, du fick inget recept. Jaha, och nej, det är ju sånt där elektroniskt recept, vet du, så att jag skickar det här på datorn. Så att när jag har gjort det så kan du gå till apoteket och hämta ut det sen. Och det här receptet är ju en salva som du ska använda 2 gånger om dagen, första 2 veckorna. Andra veckan sen, då använder du bara 1 gång om dagen. Och sen kan du sluta efter den där veckan. Men jag kommer att skriva upp precis hur du ska få den här ordinationen och du ska ta det. För det får man inte plats med på den här lilla etiketten. Så jag skriver ner tydligt och klart. Och skulle det vara så här sen att du ändå inte blir av med utslaget efter de här veckorna som du har haft det nu. Då hör du av dig igen hit. Mm. Ska jag visa dig var apoteket ligger här ute. Så då går du bara dit och sen visar du din legitimation och säger att du har ett recept som är skickat till dem. Ja. Mm. Ja, men då så säger jag, ska jag visa det här borta som jag följer med det ut så det.